Hejsan allihopa, Simon Lusetti. Så starkt ljus. Sitter just nu i mitt vardagsrum. Jag har en ljud ni inte riktigt känner passar in, som nu att det är en motorsåg i bakgrunden. Så är det för att altandörrarna är öppna och I am bracing the outside. Det är typ 25 grader ute, det blåser knappt och det är nice. Summer, is that you? Tycker ni även att jag ser lite sliten ut, så är det för att mina beställningar hos Jumbo Lund inte klaffar som jag vill. Borde ha ett par solglasögon. Jag vet inte varför det är så, men så fort man är ledig så blir det jättesvårt att hålla rutiner. Jag som nu varit ledig i snart ett halvår, så är det helt förlorat. Saken är att jag vill egentligen hålla rutiner. Jag uppskattar liksom inte att vara uppe till 3-4 på morgonen och sen vara svintrött när jag vaknar klockan 9. För att det är det som är grejen, jag sätter klockan så att den ringer klockan 9. Jag vaknar klockan 9 och sen så går jag upp. Yeah. Men ändå så blir det att man sitter uppe skitlänge. Jag blir trött klockan 11, men jag går ändå inte och leker med det. Har ni också det så? Eller är det bara jag? En annan sak jag kan berätta som stör mig för tillfället är att min hotmail blir blockerad. Eller, alltså, så här är det. Jag använder typ inte min hotmail för vanligt mailskickande. Så det är egentligen ingen så jättebig deal. Men varje gång man har typ så här signat upp från hemsida eller någonting, om man ska typ så beställa någonting från en hemsida eller ja, vad fan vet jag, så orkar man inte få alla de här jävla nyhetsbreven och skrallpost och reklam och mörg och skit. Så därför har jag kopplat alla såna grejer till mitt hotmail. Så att jag går in på min hotmail kanske en gång i veckan för att rensa ut allt sånt skit. Och det är även dit jag får mail när jag fått en kommentar på mina bloggar och hemsidor. Jada. Och sen nu för några veckor sedan när jag skulle logga in, så kommer jag till inloggningen, så loggar jag in. Och så kommer jag till en sida som säger: det verkar som att någon annan använder ditt konto. Jaså. För att ingen annan än du ska kunna komma åt simulsetti@hotmail.com måste vi kontrollera att kontot är ditt. Och så trycker man då nästa. Och så får jag en sån här: hur vill du få säkerhetskoden? Så står jag: skicka ett e-post till C. Och så är det en massa sådana överkryssade stjärnor. Can you see shit? @hotmail.com. Saken är, det är inte min mail. Jag äger inte den mailen. Så vet inte varför den är inlagd. Nu ska vi observera att jag gjorde den här hotmail när jag var typ 12. Så saker som såhär säkerhetsfrågan och sånt. Alltså, it was fucking 9 years ago. Hur fan ska jag kunna komma ihåg den? Vi fortsätter. Så kan jag välja att få en mail till den här då och få en säkerhetskod till en mail som inte är min mail, så det kan jag ju inte välja. Då går vi ner i rullgardinen och ser vad de här finns. Jag kan inte verifiera mitt konto. Ja, okej. Okay. Det är ju jag då. Klar. Du kan komma ut kontot ändå. Good stuff. Genom att fylla i ett frågeformulär. Processen kan ta upp till 24 timmar och bla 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 bla. Okej. Okay. Då trycker vi där. Återställ ditt Microsoft-konto. Det vill jag göra. Börja med att jag kommer till en sida där jag får skriva in vilken mail jag vill få min säkerhetskod skicka till. Skriver jag in den mailen som jag äger. Sen kommer jag till ett formulär då. Det börjar bara med förnamn och efternamn. Simon Lusetti. Sen så kommer då mitt födelsedatum och land. Det är också ganska lätt. Sen kommer då de här lite mer knepiga grejerna när man inte använder sitt konto. Första frågan: besvara din säkerhetsfråga. Favoritfilm från barndomen. Återigen, jag gjorde den när jag var 12. Var i min barndom har mitt 12-åriga jag pinpointat vilken film jag tyckte bäst om? Alltså, det kan ju lika gärna vara en film som jag tyckte bäst om precis då. För när man är 12 är man ju fortfarande barn, så Okej, men då hoppar vi över den frågan. Vi hoppar över den frågan och går till nästa fråga istället. Andra lösenord som har använts för det här kontot. Jag har aldrig ändrat lösenord på det kontot. Jag har haft samma lösenord sedan dag 1. Så vi hoppar över den med. Namn på mappar som du har skapat utom standardmapparna, skräppost, utkast och skickat. Har inga sådana mappar heller. Det är tungt på den frontet också. Då struntar vi i den. E-postadresser för kontakter som du har skickat e-post till nyligen. Once again, I don't use this account. Jag har inte skickat ett mail på den här sen någonsin, tror jag. Ämnen i e-postmeddelanden som du har skickat nyligen. Sen har vi de sista 5 siffrorna i numret på det förbetalda kortet för Xbox Live. Jag äger inget Xbox. Namn som visas på just det kreditkortet. De 4 sista siffrorna i kreditkortsnumret. Once again, I have not bought an Xbox Live. And that's it. Ja, men det var ju mycket jag kunde svara på och skicka vidare till dem. Skitbra, då skickar vi det. Jag kommer aldrig få tillbaka mitt hotmail-konto. For fuck's sake. Då borde du kunna se om man har varit inne från samma IP-adress varenda jävla gång i 9 års tid. Kan de inte bara säga att det är samma människa då och förstå det? Om man då skriver en ny mail, typ såhär: skicka koden till den här mailen.
som är simulus1@yahoo.com istället. Ja, det är nog inte du. Det är nog inte du. Vi tror inte på dig. Vi kan inte vara säkra på dig. Ja, men yes. Som sagt, det är inte för att jag använder den, men det är ju störet ändå när ett företag blockerar ens konto trots att det är mitt. Och jag kan inte få tillbaka mina egna saker för att de kan inte, jag kan inte bevisa att jag är jag. Dumbasses! Dumbasses! Så jävla dumt, så det är helt sinnessjukt. Jaja, Kings. Nu ska jag ge mig ut i solen och become a pepparkaksu. Så ni får ha det gött, så ses vi när vi ses. Hej.